Jag gick runt och sa till alla mina vänner i lågstadiet: ni kommer dö om ni inte går med. Ja, samma här. Gud, vad hemskt. Hej, jag heter Nathalie. Hej, jag heter Adam. Vi är här för att svara på frågor du aldrig vågat ställa till tidigare Jehovas vittne. Hur kom du in i Jehovas vittnen? Varför fick du med? Jag föddes in i det. Så att jag valde aldrig riktigt på det sättet aktivt. Utan min mamma var det. Och jag föddes in i det. Exakt likadant. Ja. Föddes in i det, hade inget val. Nej. Det bara blev så. Hur ser man på icke-troende när man är i bubblan? Det är som typ det värsta som finns. Typ varje möte pratar de om hur dåliga alla andra religioner är. Mm. Hela tiden. Och alla som är av den här världen, som de väljer att uttrycka det. Alla världsliga vänner, det är liksom no. Hur mottogs det när ni ville lämna Jehovas vittnen? Jag fick så många broschyrer. Jag blev ju utkastad direkt. Och sen blev alltså totalt avklippt. Jag tror jag fick 1 eller 2 sms från kompisar som var så här: varför har du inte berättat något? Jag har rätt att få veta det här och bla bla bla. Och sen efter det var det liksom 0. Jag har aldrig hört av dem igen. Så det Man blir ju blockad på Facebook och Insta överallt. Blockad överallt. Ja, blockad överallt. Om inte jag redan hade gjort det liksom, eller gjorde det för att jag ville att nu ska jag ha ett helt nytt liv. När det väl händer i början så känner man sig som skit typ. För man känner sig utanför. Men sen börjar man ju själv inse att det inte är riktigt vi som är utanför, utan det är de som är inte en del av vårt samhälle. För de vill inte vara det. Nej, liksom. precis. Vad händer om du får donerat blod som Jehovas vittne? Du får inte det som Jehovas vittne. Alltså det finns ju tillfällen då barn har blivit svårt sjuka. Där alltså myndigheten, eller vad säger man, svenska staten har gått in och tagit över förmyndarskap över barnet. Och då liksom blir som föräldrar. Då har ju liksom barn fått donerat blod. Men annars så det händer inte. Nej. Det var något barn som hade vägrat. Jag tror det var Australien eller någonting. Vägrat ta emot blod. Och han dog till slut. Och han sågs ju som typ ett helgon. Alltså det var så här, den typen av tro våra barn måste ha. För man dör ju hellre än att ta emot blod. För då vet man ändå, men jag kommer komma till paradiset när det kommer, det är lugnt. Behövde du gå omkring och knacka dörr? Hur var det? Jag hatade det. Jag tyckte det var fruktansvärt jobbigt. Det här med typ knacka dörr. För det är oftast på helgerna vi som barn följde med. Lördagar. Ja. Och du knackar på dörren en lördag klockan 10, så kliver ut en man i kalsonger som är jättebakis. Alltså, det var inte jättekul. Och jag stod mest där och tyckte så här, vad ska jag säga? Jag bodde på landet också. Så det var ju att våra distrikt var så jävla... Ja, men de var ute mitt ute ingenstans. Jag vet att vi verkligen åkte på varenda skogsväg som fanns typ. Och så men vi grävde efter de dörrarna. Verkligen. Varje lördag klockan 10. När tog du din första dörr? Själv? Alltså jag kommer inte ens ihåg det. Nej. Så ung var jag. Så jag var 11, minns jag. Och så fick jag den. Kastade i mitt ansikte. Ja. Som många kanske inte vet är att man samlar ju timmar. Så om du börjar klockan 10 och slutar klockan 12, då har du samlat 2 timmar. Och då ska du komma ihåg dem. Så att vid varje månads slut så skriver du ner dem på ett papper och lämnar in till äldstebröderna. Så här många timmar har jag gjort den här månaden. Också hur många tidskrifter du har lämnat. Ja, hur många tidskrifter och hur många bibelstudier har du. Och det är väldigt så här, de håller koll på liksom, hur mycket du har gjort. Skulle det vara så att du säger att du inte lämnar ut så mycket tidskrifter, då kommer de ta in det på möte. Vad var det som fick dig att lämna och hur lämnade du? Jag lämnade för jag insåg att jag var gay. Jag var inte döpt, så jag kunde bara successivt ta ett steg tillbaka och fejda ut i bakgrunden typ. I och med att jag har aktivt valt att gå med genom att döpa mig, så blir det en, jag ska inte säga process, men det blir en större deal. Hemma så blev jag utkastad där och då, den dagen. Helst ville min mamma att jag skulle gå och förklara mig för då äldstebröderna som är prästerna. De säger själva att de är en dömande kommitté, tror jag att det heter. Ja, precis. Så det är de som liksom lite ska bestämma. Men jag tokvägrade. Sa att jag kommer inte sätta mig i ett rum med 300 män. Så jag mejlade och sa att hej då, typ. Då blev jag utsluten. I praktiken blir att jag blir helt exkluderad från alltså alla som är med måste sluta prata med mig. Jag blir helt liksom avklippt från allt jag någonsin har vuxit upp med typ. Det blir som att jag aldrig har existerat. Det är liksom
min begravning, typ. De tror på att om de gör så här så så kan inte jag komma in och fördärva dem, eller vad säger man? Alltså, påverka dem till också gå ur. Det är också som ett sätt att få dig att vilja komma tillbaka, för de visar typ allt du förlorar. Ja, precis. Är det svårt att vara tillsammans med ett vittne om man själv inte är ett vittne? Ja, du får inte vara det. Nej. Eller så här, du får ju, men det är ju väldigt förkastat. Alltså, det blir väldigt svårt och de kommer tycka att det är dumt val. Ja. Varför firar Jehovas vittnen inte jul eller födelsedagar? Kände du det utanför när du var liten? Någon i Bibeln, jag minns inte vem det var. Det var länge sedan jag läste. Ja, jag har förträngt. Ja, men de firade hennes födelsedag och sen så bad hon om Johannes döparens huvud på ett fat. Och då fick hon det. Och sen efter det så sa Gud. Typ så här, det är lite hedniskt. Alltså det kommer från Satan. Att det i deras då bibel så blir det som en regel att nej, vi firar inte födelsedagar. Och jul, för jul är ju Jesus födelsedag. Så då blir det ju automatiskt att vi inte firar det heller. Precis. Men kände du det utanför när du var liten? Hela tiden. Man satt alltid i ett grupprum själv när det var så här, man skulle kolla på julfilmer i skolan eller julpyssel. När resten av klassen pysslade tomtar så pysslade jag blommor. Precis. Födelsedagar hade jag tur att jag fyllde år på jullovet, så jag blev aldrig riktigt firad. Jag behövde inte förklara mig. Vad fick ni lära er om andra religioner? Inte mycket konkret, utan det var mest så här, allt är fel. Vi fick inte ens gå till kyrkan. Nej. När vi var små. Typ så här, skolavslutningar. Ja, precis. Ja, skolavslutningar i kyrkan, det var no. Fick man sovmorgon istället. Ja. Stå utanför tror jag någon gång också. Nej, gud vad pinsamt. Något som du tyckte var normalt då, men som du nu inser var konstigt. För mig var det väl, alltså, med sexualitet typ. Det var verkligen så här, du får inte vara gay. Du får ju, men du får inte utöva det liksom. Då tyckte jag att så här, men det är normalt att man inte gör abort. Absolut inte. Idag så tycker jag totalt tvärt emot. Det är klart man ska få kunna göra abort om man vill göra det. Vem ska bestämma över din kropp? Smurfarna var Satan. Ja, sånt. Men det kan jag fortfarande tänka så här, shit, men det där kan vi inte. Och så bara, just det. Nej, jo, det går ju. Att föräldrar slår barnen. Det är jättevanligt. Och när jag var med så var det så här, men det är klart de ska göra det. Vi ska ju sitta still. Och i Sverige har vi barnlagar. Man slår inte sina barn. Deras rättssystem också. Inom tron så finns det något som heter tvåvittnesregeln. Det betyder att, men till exempel, det som har blivit som pratas väldigt mycket om är ju till exempel, barnmisshandel, pedofili och sådana saker. Och då krävs det ju att det finns 2 vittnen till brottet, vilket det väldigt sällan gör. Du måste ju anmäla det till de äldste bröderna. Därifrån så gör de ju sin egna utredning. Du anmäler inte till polisen typ, för alla de myndigheterna styrs av Satan. Så. Finns det en klädkod? På mötena, då är det kavaj, slips, skjorta, byxor, kostymbyxor. Som tjej är det ju fan under knäna. Precis, allt kjol och klänning under knän, inget urringat, inte för mycket hud. Alltså proper, fixad, liksom inte ovårdat hår eller skägg eller du ska inte ha tatueringar eller piercingar eller så det kan man ofta se när man ser liksom vittnen ut på gatan. Då ser man direkt att det där är vittnen. Visst gör man. Ja, för det är de här kjolarna och det är kostymerna och så här. Och det är bra på ett sätt. Man är ju proper, liksom fin, så man det är inte bra ovårdad. Branding liksom. Ja, absolut. Har du släppt religionen helt eller är du fortfarande kluven i vad du tror på? Ja, jag tror inte på något längre. Jag är klar med religion, fullständigt. Man har släppt allt. Alltså man har släppt tron, sen fortfarande så dyker ju det upp lite situationer typ så här, man bara när jag väl slutade vara aktiv så jag blev väldigt hypokondrisk av mig. Jag satt ju och trodde jag hade varenda sjukdom i hela världen, för jag tänkte att nu har inte jag den här garantin längre att om jag skulle säga att jag skulle dö imorgon så kommer jag komma till paradiset i vilket fall. Har ni haft tankar om att gå tillbaka? Aldrig. Nej, jag satt och bad i typ 2 år innan jag tog beslutet. Bara snälla, låt mig inte vara gay, snälla. Och så bara insåg man bara, nej, alltså man orkar inte mer. Det går inte. Nej. Så nej, jag ångrar inte mig. Hur är det att leva ett liv med tankar på Harmageddon? Harmageddon är ett krig som Gud ska utkämpa för att utplåna alla onda på den här jorden. Kort sagt. Och att alla som då valt att följa honom kommer komma i paradiset.
Men tankarna på Armageddon, de är alltid i bakhuvudet. Både då och nu kan de dyka upp. Allt du gör, allt som händer i världen är tecken på att då Armageddon ska komma och att den här världen kommer ta slut. Och det är det enda de lever för. Till exempel så här, när vi var små, då var det så här, du behöver inte utbilda dig för Armageddon kommer. Nej. Det är ingen idé att utbilda dig. Det går i tjänsten och predika för alla andra så att de också kan bli räddade. Det är alltid tankesättet liksom. Det är ju, alltså hela tron Bygger ju på det. bygger på rädsla. Ja. Du är ju rädd för allting. Ja. Du är rädd för att om det är fel så då är det kärt. Då ryker du i kriget sen. Det är en bok som har så här, bibliska berättelser som det var våra liksom godnattsagor typ. Och där är det ju fan så här, jättegrova bilder. Typ. Och då vet jag att de pratar också om Armageddon. Och Armageddon överlag porträtteras ju väldigt grovt. Det är ju liksom bilder på när folk dör. Och så här massa eldklot, ja, men eldklot och lava och ja, men byggnader som trillar ner och folk som gråter och folk som springer med sina barn och du vet, flyr för sitt liv. Och sen andra sidan så är det vi där då som är på väg mot paradiset. Skämdes du över att vara Jehovas vittne? Ja, till och från. När jag kände mig sådär jätteutanför att men jag fick pyssla annat än julkort eller alla sådana där exkluderande moment, då skämdes jag. Annars var jag nog ganska stark i det liksom, att men det här är mitt liv, det är så här jag valt att leva. Eller det var det enda jag visste om. Jag kunde börja känna det lite när man blev lite äldre. Om man kommer upp så här högstadiet, gymnasiet, och man börjar märka att det finns vissa saker jag inte gör som andra gör. Typ gå ut och festa, du vet såna saker. Ja. Det blir en tydlig skillnad. Ja men liksom. precis, det var då man kände så här, fan. Det börjar bli lite pinsamt typ. När man var liten så var det ju också för att det var typ det enda man visste. Så det blev ju så, man var ju väldigt stark i det typ. Jag gick runt och sa till alla mina vänner i lågstadiet, ni kommer dö om ni inte går med. Ja, samma här. Gud, vad hemskt. Är det skillnad på män och kvinnors roll i Jehovas vittnen? Stor skillnad. Jag skulle vilja påstå att kvinnan är väl typ längst nere på näringskedjan. Där är liksom männen är ganska höga, det är de som bestämmer. Det är ju äldste bröder som är liksom prästerna. Kvinnorna ska mest ta hand om barnen, familjen. Det är bara män som håller tal. Det är bara män som styr och ställer. Sen är det står ju också i Bibeln att männen är ju huvudet av familjen. Ja. Och att kvinnan mest ska rätta sig. Precis. Lite så. Och det är så här, det har jag kommit underfund med också på senare år. När jag gått ur att shit, det är verkligen en skillnad. För där och då fattar man det inte, för det är så normalt. Det är så det är och det är så alla fungerar. Kollar du på översta kretsen? Bara män. Översta kretsen är ju det är de i USA som styr och ställer. Det är liksom högsta. Ja, det är lite rangordning. Det är äldstebröderna, det är liksom församlingens präster. Sen kan det ännu högre, då är det liksom hela områdets präster. Sen är det ännu högre. Alltså det är liksom, det är verkligen rang. Högst upp. Styrande kretsen. De leds av Gud. Och där har du, vad är det, 5? Typ 5 män. Firar man någon högtid? En. Åminnelsen. Varje påsk. Och det är firandet av Jesu död. Yes. Fick ni lära er någonting om sex från era föräldrar? Alltså helt ärligt, inte jättemycket från mina föräldrar. Jag tror att mycket är ju att man läser i deras publikationer. Ungdomar frågar, boken. Just det. Galen bok. Man går igenom allting. Onani, för du får inte onanera. Du får, men du borde inte. Sexuella umgängen typ, som de kallar det. Innan äktenskapet. Varför du inte ska festa. Varför du inte ska gå på skoldiskon heller, vet jag. Alltså egentligen umgängen i sig som är utanför församlingen är ju dålig påverkan på dig. Du får inte ha sex innan du är gift. Inte sexa samma kön. Nej. Absolut inte. Och när du väl träffar någon, sättet man dejtar är ju att du gör det i sällskap med kanske en äldste. Eller ett förkläde liksom. Det ska alltid vara en tredje person. Alltid någon ska vara där, för man vet ju inte vad som händer liksom. Köttets begär och sådär som de säger. Köttets begär, där har vi det. Herregud. Har ni varit med om att någon försöker omvända någon som är homosexuell i Jehovas vittnen? Ja, det gjorde de. Men jag tyckte inte de var inte så pushiga med mig på det sättet, tyckte jag inte. Jag kände själv att när jag började inse liksom min sexualitet så men jag använde deras tidskrifter, typ läste hur specifikt man ska be till Gud för att bli av med de här känslorna. Men jag minns inte vilket ord de använde. Men det var så här, du ska be om extra mycket kraft. För att mota bort dem. Ja, för det är så jävla svårt.
Omöjligt skulle jag vilja påstå. Ja. Sen pratade de ju om det så mycket på alla möten. Om hur fel det är. Så är det inte redan i den här gula boken? Jo. Alltså redan där, alltså det finns en barnbok som är jättetypisk för vittnena. Där är liksom massa olika scenarion. Och jag tror att ett av dem är liksom det där. Jag började typ upptäcka det när jag var kanske 12-13. Ja, men typ när jag kollar på killar och sånt så börjar jag känna på ett helt annat sätt. Så då öppnar jag min jättefina bok och läser hur man ska göra. Och så började jag be. Och sen så gjorde jag det kanske i 2 år typ. Och så minns jag att jag kollade på tv och så var det ett musikprogram där en av tävlande var gay. Och då typ bara så här insåg jag själv, shit. Ja, men typ hur fri han var i det. Och jag bara shit, jag vill också vara så. Då slutade jag be till Gud om det. Jag slutade gå ner på mötena för det var jobbigt att gå ner dit och höra hur fel man är. Jag minns att jag kom ut till mina vänner först, men jag vågade inte berätta till mina föräldrar. Minns du vilken artist det var? Det var Erik Rapp från Idol. Men gud. Ja, 2013. Jag är uppväxt som ett vittne. Hur lämnar jag? Jag tror det viktigaste är att försöka hitta andra människor som är utanför det. Jag tänkte precis säga det. Ja, för du kommer inte hitta någon i din församling som går igenom samma sak. För de kommer förmodligen inte vara öppna om det i så fall. Så jag hittade massa så här grupper på sociala nätverk. Där det var liksom, men för att Jehovas vittnen och de delar med sig sina historier. Det var över hela världen liksom. Det hjälpte mig jättemycket. För då kände man ändå, för i början så känner man sig väldigt utanför. Man känner som att man gör fel. Känns som att man syndar. Men sen när man märker hur många andra människor det finns som har gjort exakt samma sak, så börjar man inse att det är inte jag som är problemet liksom. Att ha någon att falla på. Det behövde jag. Jag hade någon att falla på som kunde liksom vara där med mig. Som inte hade varit med i den liksom sekten. Så att man, som du säger, inte står där helt ensam och bara okej, vad har jag gjort? Shit, det här är läskigt när jag går tillbaka. Så, då är det jävligt lätt att falla tillbaka. Gud ja. Så, ja, det är svårt, speciellt oss som har växt upp i det. Det är det enda vi vet om, eller visste om. Det känns som att jag vill ta igen allting jag har missat, men samtidigt så kan jag inte göra det. Så då måste man på något sätt förstå det med, vilket också är svårt. För det känns som att man har förlorat så mycket, men det finns inte så mycket man kan göra åt saken nu. Man får bara fortsätta leva den här stunden istället. Saknar du något med att vara med? Nej. Ingenting? Nej, absolut ingenting. Nej, inte jag heller. Jag tycker att det finns för mycket bra här utanför. Jag står fast vid att de har kanske bra moraler och principer, och det har jag fortfarande, det bär jag fortfarande med mig liksom, i hur jag är som människa. Det är mycket respekt för äldre och sådär. Så det är absolut, men inget annat liksom som jag saknar. Just det, vi gjorde det där. Gud, det vore ju kul att göra igen. Nej. Ingenting. Nej. Bra. Okej, tack så mycket. Tack för att ni var med och berättade. Tack själva. Tack själv. Det var fan kul. Kan vi göra det igen?